Vad är det som saknas i BankID och FreiaID som vi har som elektroniska ID-kort idag? Ja, alltså de är utfärdade då enligt, det finns ändå en EU-förordning som styr de här olika tillitsnivåerna, säkerhetsnivåerna kan man säga för e-legitimationer. Och både Freja och BankID är då utfärdade på den nivå som kallas då väsentlig, som är mellannivån. Medans den statliga e-legitimationen ska då vara utfärdad på den högsta tillitsnivån. Och det är ju då utifrån vissa krav som följer då bland annat den revideringen av den här förordningen som kräver att Sverige kommer behöva anmäla en sådan här e-legitimation. Men sedan finns det också då andra skäl som talar för att vi ska ha en statlig e-legitimation. Varför behövs den statliga e-legitimationen? Ja, dels kopplat till de krav som följer då av den här revideringen av IDAS-förordningen som kommer då. Men sedan också då är det kopplat till olika aspekter med digitalt utanförskap också. Det finns många personer i samhället idag som då finns inom grupperna då, framförallt äldre, personer med funktionsnedsättningar och personer utan svenskt personnummer och även då svenskar bosatta utomlands som av olika skäl har svårt att få eller ibland då förnya en e-legitimation. Och vi ser ju att den här då lösningen ska fånga upp de här grupperna så att de har en möjlighet att få en e-legitimation antingen genom att använda den statliga e-legitimationen eller att då genom identitetsväxling och ID-växling få en annan e-legitimation genom den statliga e-legitimationen. E-legitimationen kommer ju så enligt ert förslag då var det ett fysiskt kort med NFC. Hur blir den elektronisk då? Ja, alltså det kommer ju vara ett fysiskt kort och det är ju kopplat till dels då tillgänglighetsfrågan att det är flera som då i den här gruppen som vi försöker nå som inte har möjlighet att använda en mobil lösning. Men även då kopplat till de här säkerhetskraven för den högsta tillitsnivån där vi ser att det behövs en oberoende certifiering som är svårt att få till med en mobil lösning. Men när det ska läsas av då så har man det här kortet och då kan man lägga det mot telefonen, en dator eller en läsplatta då som läser av chippet och så använder man e-legitimationen på det sättet. Hur blir den här typen av e-legitimation säkrare mot till exempel gängkriminalitet? Mm. Det är ju ett problem som man inte fullt ut når med den här lösningen. Det som den här lösningen då möjliggör är ju en säkrare grundidentifiering som säger så. Där man kommer då, som vi föreslår då, vi förordar rättare sagt kan man säga, att man ska gå då till polisen på samma sätt som man gör när man söker pass och nationellt ID-kort. Och där då ska man styrka sin identitet och det ska man göra både vid ansökan då och vid utlämnande av den här e-legitimationen och att det leder till en säkrad identifiering så att man inte får e-legitimationer som utfärdas till ja, personer med falska identitetsuppgifter eller att det sker också då föreslår vi att det ska ske då en kontroll där man gör en ansiktsbildsökning i registret på befintliga statliga e-legitimationer så att inte flera e-legitimationer utfärdas till en och samma person. Så det blir en, som vi ser då, säkrare hantering och även då som kan leda till säkrare andra säkrare e-legitimationer genom att den grundidentifieringen ID-växlas till en annan e-legitimation så att det ligger till grund för det. Men sedan då, de stora problemen ligger ju i användningsfasen med att personer manipuleras på olika sätt. För att då antingen genom målvakter eller att någon blir lurad till att logga in och utföra vissa handlingar som de inte riktigt har förståelse för vad de gör. Och det kommer man inte åt med den här e-legitimationen utan där får man ju jobba med olika andra frågor med stärkta möjligheter för ställföreträdare exempelvis då att agera för sina huvudmän. Men även då genom att utbilda mer och ge väldigt omfattande och bra support till de som då kanske känner sig lite osäkra på hur de ska använda sådana här e-legitimationer.